Jag var på en jättefin konsert igår. Två tjejer sjöng och spelade musik av sina kvinnliga favoritartister. Givetvis var synt- och mikrofonstativen dekorerade med vattenmeloner. Om vattenmelonen symboliserar att man är mot folkmord så sympatiserar jag. Men eftersom vattenmelonen representerar Palestina så finns det ett par väldigt starka män jag måste lyfta fram innan jag kan tycka att det känns bra. Sedan andra världskrigets slut har judarna i princip försvunnit från den muslimska världen, som är Mellanöstern, Östra Asien och Norra Afrika. De som inte har migrerat någon annanstans har koncentrerats till ett litet land mitt i smeten, nämligen Israel. Israel är mindre än Mellanöstern, Östra Asien och Norra Afrika. I samma område har antalet muslimer ökat med 2000% under samma tidsperiod. Givetvis orsakade spänningar att ha ett land med 73% judar mitt i det muslimska Mellanöstern med endast 18% muslimer i. Det här blev plågsamt uppenbart när Palestinas de facto regering Hamas sprängde en musikfestival i luften den 7 oktober 2023 med stöd av Iran. Givetvis ska inte de judar som finns kvar bedriva något folkmord, vilket de inte gör enligt den vedertagna definitionen av ordet, men jag förstår vad de som skyltar med vattenmelonen säger. Exempel på män som jag känner mig tvungen att lyfta fram är att om man ser på situationen i Israel som en konflikt mellan Israel och Palestina, så delar jag vissa värderingar med Israel. Israel är en demokrati, vilket attraherar marknaden, och det är marknaden som finansierar välfärden. Palestina har inga val och behöver inte ha några, för palestinierna har fullt förtroende för Hamas, men de har inga större företag som skapar arbete eller lockar in kapital. Jag har större förtroende för demokratier än de facto diktaturer. I Israel arrangeras prideparader medan Palestina fängslar eller avrättar personer som avslöjas som homosexuella. Jag stöttar pride och delar inte Palestinas syn på HBTQI+ personer. Jag har fler män, men poängen är att när motståndet mot folkmord symboliseras av just en vattenmelon så känner jag mig tvungen att göra vissa förtydliganden. En judestjärna är en annan symbol mot folkmord, för judar är en grupp som genomgått ett folkmord, även i ordets formella betydelse. From the River to the Sea handlar om området mellan Jordanfloden och Medelhavet, alltså Israel. Det är där det är synd om muslimerna. Det handlar till exempel inte om de hundratusentals muslimer som dödas i inbördeskriget i Syrien, för de har dödats av andra muslimer.